Hej alla barn och ungdomar och vuxna och andra där och vem nu än som tar och lyssnar. Nu kommer första föreläsningen här fas 3 och vi ska börja prata om ordbehandlad, alltså textbehandlingsprogram. Och vi kommer titta på det här i teorin och sen kommer det komma en film till där man visar hur man gör det här i Google-dokument. Och sen om vi har tid så kommer det komma en även hur man gör det här i Word. Då så, då tar vi och kör igång. Och jag vill påtala att jag äger inte bilden i bildspelet, jag har inte heller sånt anspråk på dem. Men vi börjar med att berätta, vad är det här för någonting då? Ja, en ordbehandlare är ett program som används för att skriva texter. Och det här är ju extremt vanligt och ni har säkert redan använt dem i skolan i flera år. Och att kunna använda en ordbehandlare idag, det är ju extremt viktigt. Det märker ju ni som går i skolan. Och en ganska grundläggande grej man kan förändra i en ordbehandlare, det är vilket typsnitt man använder. Och den är den som översätter hur bokstäverna ska helt enkelt ska ta och visas. Och, ja, och den som skapar typsnitt, den kallas då en typograf. Och här har vi ett gäng som är ganska vanliga. Vi har till exempel Helvetica, den är väldigt, väldigt vanlig. Och även den här Slab Serif är vanligt känd. Och normalt sett kommer man runt att man får klicka ner på en rullista här. Och där väljer man typsnittet och där väljer man normalt sett storleken på texten bredvid. Och då kan man ibland få en liten förvisning. Och typsnittet kan därefter modifieras med hjälp av till exempel fetstil. Ser vi här, då blir det lite tjockare här, va? Eller om vi har det kursivt, då får vi luta lite grann och vi kan ha båda två. Och sen brukar man normalt sett även kunna understryka text. Och det gör man alltså att man markerar texten och så väljer man att trycka på det här då. Och sen har vi justering då. Beroende på hur man vill att texten ska sitta, kanske i mitten, till höger eller vänster, så kan man justera texten åt olika håll. Och sen finns det även en vanlig justering som kallas för att hålla en kant. Och där ser vi dem. Här är de allihopa förevisade. Sen har vi färger. Man kan ändra färg på texten och normalt sett även bakgrunden. Och det kan vara väldigt vettigt att ändra bakgrunden på färgen och bakgrunden på texten när man har någon form av arbetsprocess. Till exempel målar man rött sånt man vill omarbeta eller gult som man tycker det här var speciellt intressant eller dylikt. Och i vissa fall, i vissa ordbehandlare kan man lägga till även texteffekter, men det brukar inte vara så nödvändigt. Någonting som däremot är väldigt viktigt är att kunna kopiera och klippa ut och klistra in. För om man vill ha samma text på flera ställen eller hämta något från ett annat dokument så kan man kopiera, eventuellt klippa ut. Då hamnar det alltså in i minnet och sen klistrar man in det på det nya stället. Och har man då klippt ut så försvinner det alltså från originalstället också. Kopierar man så har man just kopierat. Och där kan man göra lite snabbt på tangentbordet genom att markera den text man vill kopiera och sen trycker man Ctrl plus C. Och sen för att klistra in, då klickar man in där den ska vara och sen trycker man Ctrl plus V. Så kommer det in där. Sen har vi sidhuvud och sidfötter. Högst uppe på en sida finns alltid sidhuvudet och längst ner finns sidfoten. Och dessa kan man normalt sett förändra. Och här ser vi håller på att förändra sidhuvudet först här, den övre. Och längst ner på sidan så har vi alltså sidfoten. Och så kan man givetvis infoga bilder i de flesta. Och enklast är att man kopierar en bild och så klistrar man in. Eller så tar man och använder någon form av infoga kommando och trycker in och ladda upp till exempel. Eller dylikt. Det finns en hel bunt olika sätt. Men normalt så tar man och trycker på infoga. Och sen en bild. Eller att man tar och bara klistrar in på en gång. Och många ordbehandlare har även så att man kan infoga ekvationer. Och då får man in lite mer matematisk text. För till exempel rottecken, grekiska tecken och sånt. Det kan vara svårt att få tag på. Så det är jättebra att man tar och skriver in det här med ekvationer. Istället för att bara skriva in det och försöka fuska in den i texten på något vis. Och till sist men inte minst. Så att om man håller på att lära sig att skriva på datorn. Så måste man ta och skaffa sig någon form av fingersättning. Alltså man bestämmer sig ungefär för vad fingrarna ska ta och göra. Och gör man inte det så kommer man aldrig bli speciellt snabb på att skriva på en dator och då blir det lite krångligt.
Och de flesta vuxna har inte riktigt en uttänkt fingersättning, men man borde ha övat på det åtminstone någon gång, exempelvis i skolan då. Men det finns inget facit exakt vilken fingersättning man ska använda. Det finns vissa som är rekommenderade. Jag råder er att helt enkelt hitta på någonting som ni tycker verkar fungera bra. Då så. Det kommer mer filmer sen som visar hur man gör. Ja, ursprungligen så tog jag och gjorde de här filmerna för att kunna hjälpa människor i undervisning då. Och jag har upptäckt att det inte bara är i undervisning som jag bedriver som går att använda, utan man kan använda det på andra sätt. Så att, är det som så att ni tyckte det här var bra och ni lärde er någonting, så får ni väldigt, väldigt gärna sprida det vidare. Det skulle faktiskt vara riktigt roligt. Åtminstone för min del. Och har ni några tankar och sånt, så får ni gärna lämna någonting i kommentarerna. Tackar så mycket. Tack för att ni tittade.